Välkommen till Skrotfrag AB, ett av Sveriges största metallåtervinningsföretag som återvinner stål och metaller för framtiden. Vi samlar in, sorterar och förbehandlar samt fragmenterar skrotet innan det går vidare till våra kunder i Sverige och utomlands. Med fokus på kvalitet, utveckling och miljö är Skrotfrag materialåtvinnaren för dig. Ring oss eller besök vår hemsida om du vill veta mer om våra tjänster.